har vi faktiskt fått ihop maggan. Och jag har en ny GoPro. Jag har precis köpt den, så jag vet inte riktigt hur det funkar. Jag tror inte jag spelade in förut, men jag trodde det. Oj, den är uppe ner. Det är skönt. Är den uppe ner? Nej, det är... Idag är det lördag och det är vecka 30, så att så här ser magen nu. Jag tänkte att jag kan börja alla filmer med att visa magen, även fast det kanske inte är en gravidfilm. Men idag så ska den här filmen handla om att vi håller på att sätta ihop vaggan. Vad händer? Och för att sätta ihop vaggan så behöver vi alltså mig, mamma tjejkompis, Theo kommer, jag tror Dasha kommer förbi. Jakob och hans kompisar tittade, men de liksom så här, nej, så de gick vidare för att checka lunch. Så de är bäst att inte vara här så att vi slipper bli störda. Så ni ska få hänga med så ser vi hur det här slutar. För att jag tror att det kan sluta hur som helst med tanke på att mamma har sytt upp tyget i Afrika. Alltså hon har inte haft vaggan när hon sytt upp tyget, så det är lite snurrigt liksom. Men annars är det kanon. Och ja, det är lördag och solen skiner, det är väl fantastiskt. Och jag har en ny GoPro. Alltså den här är en ny filmkamera. Så jag hoppas att det här blir bättre kvalitet och bättre ljud. Det är inte ens att hålla. Det kan inte vara samma sätt. Nej, vi får hoppas att det här blir bra. Så här är vaggan. Den ser så himla tråkig ut när den står här. Tänk här ska det sedan ligga en liten bebis. Men okej, här har vi då vaggan. Och här har vi han som ska ligga i vaggan. Och jag har ju också legat i den här vaggan. Ja, jag tror faktiskt. Tror ni jag får plats i vaggan? Ja, nej, vi testar inte. Kan sitta på. Tror ni att den går sönder om jag sätter mig i vaggan? Den här är lite äcklig. Ja, men den där ska vi byta ut. Ja, den här ska ju inte vara kvar. Jo, den kommer ligga under, så köper vi lite madrass som vi lägger på. Det är därför vi går till butiken och köper. Men du tror att vi ska hitta en madrass som är exakt den här storleken? Ska vi klippa en madrass? Ja, det finns en jättebra madrassbutik på Odengatan precis vid Dalagatan. Bra, det är tur att jag inte gör det här själv, för då hade det inte blivit någon säng för Pablo. Det här ser lite ut som en sån Jesukrubba. Lilla Moses. Lilla Moses. Moses är ett fint namn. Okej, och här har vi då suffletten. Suffletten. Mm. Och vilka är ni? Jag är mormor. Mormors kompis. Mormors kompis son har också legat i vaggan. Så att det är därför alla är här och hjälper till. Och det här har vi då suttit upp i Afrika. Sydafrika. Tyget har vi köpt i Haag. I Holland. Holland. Europa. Men de har alltså glömt att göra hål i tyget. Och jag förstod först inte vad det betydde, men då berättade moster Chris här. Att det är som att sy upp ett par byxor och inte göra hål för benen. Så att de har glömt att göra hål för benen typ. Ja, och snart kommer Theo och ska köpa semlor, så nu får ni hänga med. Jag tycker inte att jag hjälper till så bra. Du ska bara se till att han blir klar. Mamma tror att det blir lättare att sätta på vaggan när man tar sig strumporna. Kämpa tjejer! Men det verkar vara tradition att man ska behålla sin gamla vagga. Jag har många kompisar som har behållit sina vaggor. Tänk på det. Behåll vaggorna. Nu har vi faktiskt fått ihop vaggan. Där föddes jag. Ska jag lägga mig i den så ni kan få en bild på hur det ser ut när det var från början? Jag tror inte den håller för dig. Jo då, det där. Titta. Jättefint. Hur mysigt att han ska vara här. Kommer du ihåg? Nej. Det är en kontakt. Tack. Vad härligt. Då har vi fotograf. Ja, har vi också. Okej, så vi stöter på ett litet problem på vägen. Vi behöver en ny madrass till vaggan. Ja. Vi ska byta ut Theos bajs.
Är det något fel på mitt bajs? Är det något fel på mitt bajs? Är det så? Nej, men det är inte så fräscht med ditt bajs som är 30 år gammal som ligger i en madrass. Nej, men det ger lite karaktär till vagnen. Så det är karaktär till vagnen? Mm. Ja. Barn luktar illa med bajs. Känner du av mina dofter? Det här är en säker plats. Mm. Så nu ska vi gå och köpa semlor. Och vad sa jag nu? En madrass. Och kanske någonting extra, för man kan väl inte köpa för mycket saker till bebisen. Så nu går vi. Hur fin är förresten min nya jacka? Den är så fin, den här är från Daisy Grace. Jag är väldigt glad för den. Jag tror man blir lite sjuk. Kan du säga hej och dra ett skämt? Oj, den är skämt. Nej, det är inte. Jag var alltså i den ortodoxa synagogan igår. Tjejerna fick inte sitta med killarna. Vad hade du på dig? Jag hade på mig rosa sammetsbyxor och en vit urringad skjorta. Utan BH? Men jag stack ut ändå. Jag var den enda blonda tjejen i på hela stället. Och jag var längst av alla på hela stället. Det är helt skönt. Här har du då bröd och salt som har laktosfria semlor. Nej. Nej, men vad? Men ska vi ta... Hur kan det vara stängt? Joe and Juice, annars. Men det ligger en annan bröd och salt här på hörnan på Tegnergatan. Det ligger den här. Kom. Vi ger inte upp. I was calling out your name. Put my eyes on the wall. Yeah. You were running like a girl. Come on in. Tänk om de inte har sämre. Jag har inte ätit sämre. Du gillar mig inte sämre. Jag tog en bild på er för jag tyckte det såg så spännande ut. Organic God. Ginger kan inte vara bättre. Ginger, jag tycker du ska ta ginger. Eller elflower. Nej, ginger. Ja. Jag vet inte vad elflower är. Flädlock, nej. Då är ju elflower nice. Jag vill göra spanjorsfrossa. Var det kul på Spybar igår? Spybar var så kul. Nej, men det var inte schysst. Nej, vi säger pip. Det blir väldigt utsatt, vet jag. This is me, I'm so royal. And you all wanna be right. Det blir lite hack här i vägen. Hack på vägen. För det var för kallt så jag var tvungen att ha jacka. Och så fick det ju köra oss. Så nu har vi alltså kommit 100 meter. Allt har tagit 2 timmar, vi har inte kommit någon vart. Ska du inte med? Nej. Varför inte? Men jag ska spela paddel, jag kan inte. Yes, skiter du i din brorson, systerson? Min brorson? Är det så? Skiter du i min systerson? Jag hänger med, okej. Okay. Jag hänger med. Det blir trevligt. Här, ta bajs. Det är din. Ja. Jättebra. Det är jättebra. Det är du som har skitat med den. Går du med eller? Ja. Jag har 2 dunjackor som kallt är det. Camilio? Nej, jag skulle ha en boffal också. Jag skulle ha 2 jackor så jag fet ut. Nej, det räcker inte. Nej, ja, då förstår jag hela formatet. Jag har Jakobs kort. Kolla. Skulle inte du vilja ha en sån bil? Ja, den är flygplanet. Ja. Det är 25%. Den var ju läcker. Okej, men nu skulle vi köpa en madrass. Det är så här tjejen ska ha. Det är exakt, men nu ska vi ha en madrass. Ja. Nu kör vi. Ja. Nu är det liksom så här, nej. Du har inte sett det här? Nej. Du kan plåta den eller? Ja, men jag är ju gravid. Är inte det handikappsplats då? Får man inte stå på handikapp när man är gravid? Gud, det här är 73. Vad sa du, är det 73? 70. Okej, vi håller på att kolla hur stor barnvagn som kommer komma in i den. Om man liksom tar det värsta så är det här 69. Så 69 cm bred får barnvagnen vara. Men finns det barnvagnar som är bredare än det? Alltså vi har shoppat så mycket fina saker. Det var det smalaste delen här. 67.
67. Ja, och här då får du till och med plats med lattekoppen. Här är det 68 här. 68. Den 67 är smalaste för ingången. Bra. Så jag kan välja vilken vagn jag vill. Ja. Ni kan välja vilken vagn ni vill. Nej, men jag har fått veto. Och nu ska vi stanna hela lägenheten. Kanske hitta någonting jag kan sälja. Till vem? Du mattan. Tjänar inte pengar. Mattan. Mattan måste jag sälja. Ja. Okej, då är vi hemma igen. Då har vi alltså ätit semlor, träffat Dasha. Vi har fixat vackan. Ja, kom och kolla. Hur fin. Ja. Men här ska han inte sova. Mamma, ja, men mamma har sagt att det är jättebra för alla killar att ha vaggan i sängen så att de kommer ihåg att det kommer en bebis. I sängen. I sovrummet. Nu ska vi städa. Ja, nu ska vi städa min garderob. Allt är här. Vilken toppen lördag, va? Så bra att ha det hemma. Varför filmar jag alltid bara när du är med mig? Så ofta är det här. Ska vi ha kopp te? En kopp te. Vi börjar med. Vi ska jag börja med att städa då? Nej, kom, vi kör. Gör te. Ska jag göra te? Du gör te och jag börjar städa. Nej, men du kan ju inte städa och du vet inte vad jag vill slänga. Fan, det är svårt att städa garderoben. Ska vi dra ut allting så att vi ser något? Ja, jag tror det. Vi gör det. Här har vi kaosrummet. Mamma och jag har slängt ut det mesta på golvet. Där, alltså grejen är att jag kan ju inte ha alla mina saker längre. Om jag har 100% kläder och så kanske jag kan använda just nu 10% av dem. Nu men du kanske vill ha det sen. Ja men och de 10% har jag ju då nu haft på golvet eller på sängen. För att så jag det här ska kunna hitta vill ha. Precis, så att allt som du gör är det jag vill ha. Så att allt det jag inte vill ha eller som är typ sommarkläder, det är det som är i garderoben. Och jag tror inte att jag någonsin kommer vilja ha kvar det. Så nu ska vi köra. Bra timing. Ja, exakt. Vad är det här då? Det är bajsblöjor. Så kan du sova gott här, mamma. Jakob, jag ställde alla soppåsar och de här grejerna där nere i hissen. Nu är vi typ klara med allting vi skulle göra. Oh, vi är helt slut. Jag känner mig helt slut. Men nu ska jag för sig laga stövel och makaroner och köttbullar. Och jag såg nu att jag verkar säga på mig läppen när jag aldrig har hänt. Cash out, had enough stuff.